om den här Wonder Water från L'Oreal. Den här ska tydligen göra att håret blir så super, super shiny. Så jag tänker att vi testar den. Jag har precis klickat hem den här från Coco Panda. Nu höftar jag lite med mängden bara, för jag vet inte. Oj, den läcker. Ah! Det här ska man nu då alltså massera in i 8 sekunder. Och sen ska man skölja av det igen. Gud vad spännande. Alltså det är jätteoklart varför man bara ska ha det 8 sekunder. Men det stod det. Men sådär då har jag följt instruktionerna till punkt och pricka. Jag masserade in det här, den här vätskan då i 8 sekunder. Och sen sköljde jag ur det och nu ska jag snart föna håret. Alltså det var länge sedan min hud hade så här mycket utbrott. Ni ser ju, hela här är kaos. Och sen har jag fått en väldigt trevlig kompis här uppe och den gör svinont. Så ja, det känns ju lagom kul det här. Lägligt för mig så är dagens vlogg i ett betalt samarbete med världens bästa Coco Panda, som har en sjuk mängd med olika skönhetsprodukter som gör att man kan rädda vilket ansikte som helst. Min tanke idag är att jag ska testa sminkprodukter som har gått viralt, det vill säga såna här produkter som folk har superhypat på typ TikTok och Instagram. Och det här vill jag göra för att se om de verkligen är så bra som folk säger att de är. Och förhoppningsvis så kanske jag kan hjälpa er ta ett beslut ifall det är värt pengarna eller inte. Den första produkten vi ska testa är Marshmallow Primer från NYX som jag har beställt från Coco Panda. First impression är ju att den är väldigt fluffig och att den doftar väldigt gott, vilket alltid är en stor plus i kanten liksom. Och jag känner mig väldigt återfuktad av den, vilket också är ett plus såklart. Sen måste vi såklart även testa deras söta lilla beauty blender som ser ut som en liten marshmallow. Hur söt! Som vanligt använder jag en foundation från Luminé som också finns att införskaffa sig hos Coco Panda, och den heter Blur Something och den är väldigt, väldigt bra. So far so good, hörni. Det känns som att den här lilla makeup-svampen gjorde sitt jobb. Den var väldigt härlig att arbeta med. Och jag gillade verkligen deras primer också, för att den kändes väldigt återfuktande och härlig. Dock så är det svårt att säga redan nu ifall den verkligen gör sitt jobb. Så vi kommer göra en liten sammanfattning senare i slutet utav dagen och se hur bra sminket har hållit, för att det är det som är det viktiga tycker jag i alla fall. Då var det dags för ögonbryn och vi ska testa Lift and Snatch också från NYX Cosmetics. Alltså kolla in den här vassa pennan. Om inte jag får till bra hårstrå med det här, då vet jag fan vad som ska hjälpa mig alltså. Åh herregud. Satan. Gud vad rolig den här var att måla med. Det jag kan känna nu lite spontant är väl att hårstråna som man målar dit blir väldigt skarpa liksom. Så jag vet inte om det känns såhär jättenaturligt. Men det kanske är någonting man måste öva sig upp, för jag tryckte väldigt hårt på det här brynet. Och jag trycker inte lika hårt på den här nu. Och det känns lite bättre. Nästa produkt vi ska testa är också från NYX och det är deras ögonbrynsgel som ska tydligen vara svinbra. Men jag tänker faktiskt att vi ska jämföra den här från NYX med den här gelen från Anastasia, den som heter Brow Freeze. Den här är sjukt populär, det går ju knappt att få tag på. Men jag har lyckats, jag tänker inte berätta hur, det var lite olagligt. Men jag tänker att vi ska testa de här och jämföra vilken som är bäst, för det kanske inte ens är den här som alla hypar sönder. Men jag har testat den här tidigare and I really really like it. Vi kör NYX på det vänstra brynet då, så får vi se. Och så kör vi Anastasia på det högra brynet. Ja, vad tycker ni? Här ser ni det vänstra brynet som är sminkat med NYX Bear With Me. Och om vi jämför med det högra brynet som är stylat med Anastasias Brow Freeze, så blev ju det brynet lite buskigare och den konsistensen är kletigare och ger ännu mer effekt. Okej hörni, nästa produkt som vi ska testa är de här lösfransarna som heter Pro Magnetic, som är då alltså en eyeliner som är en magnet, så att du liksom fäster fransen på din eyeliner, om jag uppfattat rätt. Det ska vara 3 lager utav den här eyelinern, så vi kör igång. Alltså jag var svinbra på att måla eyeliner förut, det gick fort som fan. Men jag gillar typ inte så mycket eyeliner längre. Okej, då har jag lagt 3 lager eyeliner och då är det dags för fransarna som då ska bara fästas på eyelinern. Alltså det är så sjukt. Det här är det sjukaste. Fransen sitter fast, mina vänner. Oh my
god. Satan vad coolt. Ännu mera produkter från NYX. Men de här läppstiften med läppglans har ju hypats upp så in i bomben. Så jag vill ta och testa de här, för att de här ska tydligen hålla för allt. Alltså glanset är ju verkligen superduper vacker. Alltså gud vad jag inte ser ut som jag. Men nu ska vi testa om läppstiftet eller läppglanset sitter. Alltså glanset försvinner ju lite, det gör det ju. Men färgen är kvar. Men jag tror att det sägs att glanset också ska stanna. Det gör det ju inte. Nej men alltså hörni, mitt hår känns typ nyklippt. Alltså den här mirakelvattnet från, vad var det? L'Oreal? Vänta, jag ska kolla. Ja, L'Oreal var det. Alltså gud vad håret känns fräscht och nice. Så att den här kan jag verkligen rekommendera. Och som ni ser så har jag tagit bort lösfransarna. Men det var för att jag ska åka och träna snart. Så jag vill inte ha på mig dem. Men trots att jag har tagit av mig dem så kan jag verkligen rekommendera dem. För att det var så smidigt att sätta på sig dem. Alltså helt, helt sjukt. Är det så att du blev sugen på någon av produkterna som jag nyss visade, eller bara känner att du behöver fylla på i beauty-skåpet, så rekommenderar jag er att klicka in på Coco Pandas hemsida och kika in deras utbud. Och så ska ni använda koden NILSON100 för att få 100 kronor rabatt. Och den är giltig ifall ni handlar för över 599 kronor. Så passa på och gå ner i beskrivningen. Där finns en länk till mina favoritprodukter. Jag kommer visa er lite mer, för jag har beställt hem lite masker som jag har hört sjukt bra om. Men det tänker jag att vi tar ikväll efter träningen, så att jag inte använder allting på en och samma gång. Så, nu får vi se vad jag ska göra, för att jag ska åka om 2 timmar typ. Det är inte jättemycket tid att göra annat för på. Alexander? Ja, hejsan. Ja, det stämmer. Okej, det här var typ det bästa samtalet någonsin. Han sa, hej, jag ska leverera lite LB-väskor till dig. Är du hemma? Man bara, ah, yes queen. Hörrni, på tal om ingenting nu när jag sitter här hemma helt supersminkad och har nowhere to go. Kan vi prata om killar som bara slidar in till ens DM och bara, hej? Hej, hej. Jag undrar om killar tycker att de är så pass snygga på sin profilbild att ett hej ska räcka. För när jag ser hans profilbild ska jag bara, oh hey daddy, och slida tillbaka in i hans DM för att svara på hans meningslösa hej. Eller vadå, alltså jag fattar inte, det är så meningslöst och bara hej. Hej, hej. Och det är inte första killen som skriver hej. Alltså det är verkligen en vanlig grej att killar bara, hej, hej, hej. Alltså, och inget mer. Man bara, alltså vadå? Är det någon räddningsreplik eller vad vill ni? Varför säger ni hej? Jag vet inte. Överanalyserar jag det här? Kanske lite. Jag fattar inte. Hej, hej. Hörrni, det plingar precis på dörren och jag har fått ett blombud. Men alltså, herregud, vilken bukett jag har fått. Gud, vad fin. Alltså, jag älskar att få blombud så mycket. Så ni som tittar på det här, skicka mer blommor. Alltså, jag älskar blommor. Jag blir en riktig liten blomtant. Alltså jag älskar blombud så mycket. Gud vad fint. Jätte, jättefina färger. Wow. Den här godingen gömde sig in i blombuketten. Det här var alltså ett bud från Foreo som har skickat deras senaste nyhet till mig. Det här är en ansiktstvätt med massage inuti. Så man får alltså en minimassage medan man rengör huden. Superhärligt. Och Coco Panda har ju faktiskt Foreos produkter på deras hemsida. Så ni kan gå in där och kika, för Coco Panda har ju verkligen rubbet typ. De har väldigt, väldigt stort utbud. Så det här ska i alla fall bli väldigt spännande att testa. Tusen tack för budet. Så kul. Och jag älskar ju verkligen att få blombud. Det är ju det bästa. För jag hatar att köpa blommor. Men jag älskar att ta emot blommor. Och snart så ska vi åka iväg på träning. Jag är extremt otaggad. Jag hade paddel i morse. Så att jag gick upp 6:30 för att köra paddel i 90 minuter. Och det bara tog musten ur mig. Alltså jag är så trött. Och det brukar vara tvärtom. Det brukar vara så att jag får mer energi av paddel. Men idag så känner jag så här. Det är tungt. Jävligt tungt. Nej men jag vet att efter träningen så kommer det kännas så mycket bättre. Det gör det ju alltid. Och det är viktigt för mig att hålla igång med träningen just nu. För att jag är ganska deppig. Jag vet inte om det märks, men jag mår inte superbra. Jag är ledsen. Jag är likgiltig och... jag bara tycker livet är skittråkigt just nu. Så det är viktigt för mig att hålla i träningen. Och det är också bra för mina magproblem. Jag har ju haft IBS-besvär ganska länge nu. Så att jag känner verkligen att det börjar bli bättre. Men då får jag inte ge upp. Alltså det betyder att jag måste bara fortsätta. För att jag är ju på rätt väg. Men trött som fan är jag. Som fan.
Alltså ni anar inte hur otaggad jag är på att träna. Fuck my life. Men det går inte att ställa in nu. Fan. Nu kör vi. Inte nog med att jag är extremt otaggad. Det finns en extremt stor risk att jag kommer sent. Jag letar efter min plånbok i sista sekunden som vanligt. Och nu ska jag vara där om 10 minuter. Och det är den sjukaste kön. Alltså den sjukaste kön. Funderar på om jag ska köra runt. Det svänger fort i hockey hörni. Det blev inget gym. Jag insåg på vägen dit att jag skulle aldrig hinna. Och jag tränar på fitness 24. Och där måste man hämta ut biljetten 10 minuter i. Annars så släpps den och man får en prick. Och jag, nej, alltså det var trafikstopp överallt, så att jag kände bara så här, det är lika bra att jag vänder om och inte stressar och jagar upp mig, för att jag orkar inte. Så nu står jag utanför sushin istället och inväntar min beställning som jag ska gå hem och äta. Så ja, den här dagen blev ju värdefull. Not tempura rolls och vad tog du? Spicy tuna. Tjukhetpeppan. Tjukhet, mamma. Det var länge sedan. Ja, hur är läget då? Det är bra, hur är det med dig? Det är fint. Kom precis hem, hungrig som ett as, vill inte laga mat, bara fixa bobo. Sushi. Allting bara löser sig. Ja. Hugg in. A few moments later. Jag ska ha hetsiga diskussioner här. Nej. Ingen över det. Bra, alltid bra. Alla säger sitt. Men tror du att det blir bra? De blir bara killar. Då blir det din belysning också bakom. Sen det har vi två stycken. Nej, inte belysning bakom. Vad är det här? Vad är det här? Inte helt ens. Oj. Det här är dina sportarna. Ja. Nice. Då har vi precis haft lite besök från ett företag som ska hjälpa oss att bygga en fin vägg, eller alltså inte en platsbyggd hylla, men typ en platsbyggd hylla, men den ska inte se ut som den som alla influencers har, utan det här kommer bli något nytt. Det är specialgjort för vår vägg och våra önskemål. Det är en kombinerad tv-bänk, ja, med en stor hyllösning längs väggen, kan man väl säga. Precis. Casabella heter de. Casabella. Jajamän, superhärliga. Superhärliga, supermysiga. Mm. Så det ska bli så kul och de ska påbörja det här projektet redan nästa vecka. Supertaggad på att se vår ambition komma till liv. Det kommer bli så jävla nice tror jag. Mm. Men vet ni vad, nu är det dags för mig att tvätta av det här sminket. Jag är trött i sälsling. Alltså jag är så trött. Jag märkte det. Alltså jag checkade ut efter halva mötet. Men nu ska jag testa några ansiktsmasker som jag beställt från Coco Panda. Vet du vad, det ska jag göra bara för dig också. Ska du testa ansiktsmasker? Ja. Det får du inte, de är för dyra för att du ska använda dem. Jag skojar. Mitt liv är för dyrt. Nu tänkte jag ta av mig allt smink. Och jag har ju även beställt hem de här ansiktsmaskerna från Coco Panda. Och de här har jag hört så mycket om. Så jag tänker att vi kör båda två. Vi börjar med den här Sugar Glow Mask för att få bort all skit. Och sen så avslutar vi med den här häftiga vitamin E-masken. Vill du också ha ansiktsmask? Are you prepared for some spa? It's time for some glow mask. Tusen tack för att ni har tittat på dagens vlogg. Om ni kollar ner i beskrivningen så finns det betyg på produkterna som jag använt. Och som sagt, länk till allting. Glöm inte att ge videon en tumme upp. Puss och kram!